Först har vi ett stycke byxor med avtagbara ben. Och det är typ enligt mig det absolut fulaste en man eller kvinna kan ha på sig. Men det är så jävla praktiskt och det betyder ju att man har bara ett par byxor man behöver med sig. Som då också är ett par shorts för de kan bli så där långa liksom. Och när man har på sig shortsen då behöver man inte ha hela byxan i väskan. Så det tyngsta man kan ha i sin ryggsäck av de här byxorna, shortsen, det är den här biten som är typ en tredjedel av vikten eller mindre. Så att ska man packa lätt så skulle jag nästan säga att det här är ett måste. Och de här väger, vi ska se, jag har förberett med en liten våg här och en burk. 478 gram väger de för hela byxorna alltså. Och så kan vi prova att ta bort den här ett ben. Det räcker med ett ben bara för att vi ska se vad det väger. Ett ben väger 91 gram. Det betyder att vi kan räkna bort 182 gram av 478. Då har vi alltså mindre än 300 gram. Ja, mindre än 300 gram. 298 gram för själva shortsen. 180 gram extra för att det ska bli en byxa. Det är lite. Och sen så får man tänka att det är bara de där 180 grammen som kommer vara på ryggen. Max. Är det kallt så kommer inte någonting av det vara på ryggen. Nästa grej på listan. Kalsonger. Man måste ha kalsonger. Det bara är så. Och jag har de här två paren som jag brukar gå i. Mons Royal. 2 par har jag. Det är 78% eller 68 någonstans. Det är inte, alltså det är typ 3/4, 2/3 merinoull. Vilket gör att de inte tar åt sig lukt. De värmer lite grann fast att de är kalla. De är ganska lätta. Båda de här 2 paren tillsammans väger 170 gram. Det betyder alltså 85 gram i ryggsäcken, 85 gram på mig. Och sen så shoppade jag lite på Temu. Ett par såna här små kalsonger. Och de är ett material som heter modal. 93% modal och 7% spandex. Och det ska tydligen vara jättebra. Och sen här, om man vänder dem ut och in, så ser man här att på pung och snoppdelen så är det 100% merinoull. Så att det ska värma och vara skönt och transportera bort fukt och sådär bättre än bara den andra delen. Så att jag har inte bestämt mig för Sanningfors. Nu startar vattenkokaren här. Den håller 70 grader. Jag har inte bestämt mig för vilka jag ska ha. Det kan vara så att jag tar alla 3. Det kan vara så att jag tar ett par av de här och ett par av de här andra ullisarna. De här väger 66 gram. Så de är lite lättare, men inte så mycket lättare. Eller så tar jag med alla 3. Jag kommer att ha på mig de här under veckan. Kanske ta någon lång promenad och se hur de känns. För att, ja, det är viktigt att man har rätt underkläder på en längre vandring. Det är skitjobbigt om man får skavsår någonstans dag 3. Och så har man 7 dagar kvar att vandra liksom. Strumpor. Jag brukar köra med helt vanliga, typ billiga, låga strumpor. Men jag surfade på Temu för ett par veckor sedan. Och alldeles nyss, typ igår, fick jag hem 2 par av, alltså de märkta med merinoull. Men jag tror att det är typ hälften merinoull och hälften syntet. Och det tror jag kan vara ganska bra. Alla 4 strumporna, alltså 2 par, väger 58 gram. Det betyder alltså 29 gram per par. 29 gram i ryggsäcken, 29 gram på mig. Det här borde räcka. Det finns ju de som säger att man ska ha dubbelstrumpor och sånt där. Men jag kommer ha med mig en tejp istället. För att tejp bättre. Jag tycker bättre om tejp. Så fort man känner lite minsta lilla skav, då måste man ta av sig skor och strumpor och tejpa. Annars blir det kaos. Men jag brukar vara hyfsat bra på att göra det. Men jag vet vad som väntar. T-shirts. Hur många t-shirts ska man ha med på en långvandring? Ta i beaktning att jag kommer vara själv. Jag kommer troligen inte göra sällskap med någon. Och jag kommer ha på mig t-shirten hela tiden, varje dag. Jag kommer ha med mig en t-shirt. Och jag har 3 stycken att välja på. Jag har den här. Inga lappar kvar på den, men jag har för mig att det här är 100% merino. Den börjar bli ganska sliten. Det är något litet hål där. Under armarna har den så här perforerat
Jag kommer inte ihåg om det här var någon sorts syntetblandning, men det här är någon sorts perforerat så att det ska liksom andas bättre i den här delen. Och det börjar bli lite håligt också. Men jag tror att den här har 5-10 dagar i sig alltså. Eller 5-7 eller vad fan det blir. Så att den här tänkte jag prova, se hur den sitter. Ska se vad den väger. 157 gram. T-shirten kommer jag aldrig ha i väskan eftersom jag troligen bara kommer ha med en t-shirt. Så de här 158 grammen kommer hela tiden vara på mig. Ett annat alternativ, det är den här. Ja, det här är märke. Det här är något Decathlon-märke typ. Inte deras enklaste vandrings... det är en vandringsmerino-tröja. Här har vi en Lundhags. Den här är också ganska risig. Alltså här har vi hål som fan. Kolla, det börjar gå sönder ordentligt. Men... vem vet? Det kanske är den här jag ska ha på mig. Den väger 156 så det är typ samma vikt. Och jag kommer nog att välja t-shirt efter den jag tycker sitter skönast. Men den är ett alternativ. Sen hade jag lite andra alternativ i källan. Men den här trodde jag var en långärmad tröja som jag tog upp. Kan vara bra att ha med sig en tunn långärmad merino. Men ja, det här är en till merino ulls t-shirt. Den väger 135. Oj! Kanske den det får bli då. Ah, bra. Ett bra alternativ. Ja, långärmat. Den där var ju... Vi ska prova de här t-shirtarna också så att vi får se hur de ser ut. Jag ska ta med micken här lite snabbt. Och sen så kommer jag klippa här för att det är ingen show det här. Den kliar lite. Den är väldigt tight. Lite för tight för att jag ska känna mig bekväm. Men det kommer ju inte vara någon där som jag kommer möta någon så här, hej. Ja, men den kliade lite alltså. Och här var det också hål. Den här kliade mycket mindre. Den här var ju mycket skönare än den gröna. Just nu lutar det mot den här. Ja, den här kliade mycket alltså. Ja, riktigt kliig. Det får bli den gråa. Det kommer bli den gråa. Den kliade minst så jag kan ta bort de här andra två redan nu med en gång. Så där. Vad mer har vi på listan? Långärmat. Eftersom den där svarta inte var långärmat så har jag två alternativ kvar. Och det är de här. Det är en svart och en röd. Jag har för mig att de här är från olika eror i mitt liv. Så att de är olika storlek men det är samma modell. Och inga lappar kvar i någon av dem. Men de är helsyntet från Quechua. Ja, kan ju väga dem så ser jag vilken som är den större. Smart man är. Den svarta väger 234. 236. Så de är troligen samma storlek. Ja, jag måste fundera på om jag ska ha med mig någonting långärmat. Men det kan vara ganska skönt att ta på sig någonting som inte är svettigt. Typ när man ska ta en liten paus eller stanna någonstans där det blåser mycket. Då kan det bli för jävla kallt. Vad har vi mer? Dunväst har jag skrivit. Är jag galen eller? Dunväst tänker jag inte ha med mig. Däremot kan det vara värt att ha med sig en väst. Jag hittade en syntetväst som väger 236. Alltså den väger lika mycket som den här. Nej, 226 väger dunvästen. 236 väger den här. Så dunvästen är 10 gram lättare än en långärmad tröja. Eller syntetvästen. Ska vi se hur den passar. För att den här värmer ju betydligt mer än en långärmad. Oj, det är en utryckning här. Nu håller solen på att gå ner över huset. Men den här är väldigt varm. Den här är väldigt, väldigt varm. Nu vet jag inte hur ljudet blir när den där går på. Och sen så ska jag ha en regnjacka. Och den här är nog den jag kommer ta. Den här i kombination med en syntetväst. Det här blir varmt.
Mycket varmare än en tröja. Då klarar jag att det är riktigt kallt. Om jag måste sova under en gran eller något när det regnar. Den här jackan väger, ska vi se här, 575 och jag har lättare jackor. Men den här är en ganska bra jacka, jag gillar den faktiskt. Den har varit med mycket. Så den kommer få åka med, nästan helt säkert. Skor, jag köpte faktiskt skor enkomt för det här tillfället. När jag var sist och vandrade, det var i Chile i februari. Och då lämnade jag mina skor där. Vi ska se här vad vi har för skor. I alla fall skorna som jag hade där var ett par Saucony Peregrine 9 eller 10. Men jag lämnade dem där för de luktade så mycket svett och de var ganska slitna. Och jag tänkte att men det kan vara bra att ha ett par skor här nästa gång. Så jag köpte de här. Det är ett par Peregrine 14. Senaste modellen heter 15. Den ska nog vara lite bättre för att den har en bättre rockplate. Och en rockplate, för er som inte känner till det, är en platta här i framfoten. Så att när man liksom går på ojämn mark och stenar och rötter så blir inte foten lika trött. Jag brukar alltid vandra i såna här trailskor om det inte typ är höst, om man behöver ha kängor. Men de väger så jävla mycket kängor. De här väger 566 gram tillsammans. Så att de är ju ganska mycket lättare än ett par kängor. Bara för skojs skull kan vi väga mina kängor också. Ska vi se här om jag hittar dem. Måste jag flytta på lite grejer här. Det räcker att jag väger en, tror jag. Jag väger så jävla mycket. 840 gram. Det är inte jättemycket, 840 gram. Men det är jävligt stor skillnad. De där väger ju långt mycket mindre båda två. Och om man ska gå väldigt långt så tycker jag att den här, jag är inte riktigt nöjd med det här trycker liksom här. Så jag brukar få ont där om jag går väldigt långt i de där. Caps är viktigt. Och dels skyddar en caps för solen. Om när man har en solen ligger lågt kan man ha den så här. Så skyddar den jättebra för solen. Men det är inte solen som är anledningen till att jag har caps. För då kan man ha solglasögon eller caps. Det är lite olika. Men framför allt så är det för att om jag bränner mig. Om man bränner sig eller om man riskerar att bränna sig så blir det ett solskydd. Och det är oftast här man brukar bränna sig om man är jag. Eller på öronen, men oftast här. Så att det här är lite sån här gubbsolskydd kan man säga. Och sista grejen är solglasögon. Jag har inte valt solglasögon faktiskt, men de här är mina favoritsolglasögon för vandring. De är jättelätta, det är typ så här. Alltså de här väger 16 gram. De här väger 16 gram, de är jättebra. Men tyvärr så har de typ legat och skavt mot någonting. Jag tror att det här är liksom skav. Jag har provat att tvätta dem. Men det gick inte att få dem bra. Så att de här är skitjobbiga att ha på sig för att de har liksom en stor grej där. Så de kan jag tyvärr inte ta. De är väldigt snabba. 35 gram, det känns ju helt onödigt. De där hittade jag på en tågstation i Bangkok en gång. På en bänk ute ingenstans. De här är rätt bra tycker jag också. De väger 27. Och de är polariserande ser jag här nu. För displayen på vågen blev helt annorlunda. De är polariserande. Ska vi se om de här var det. Nej, de där var inte polariserande. I alla fall väldigt, väldigt lite. Så det kan vara ganska skönt. Den kan man ju för sig flytta över till vilka som helst. De väger 35. Inklusive den här. Vad händer om jag håller i den här då? De där jag provade nyss, de är lite för nice. De vill jag inte förstöra på vandringen. De här är också nice. Också polariserande. Och väger också 26. Inte helt oväntat. Jävlar, de här var lätta. 19, 17. De väger ingenting. Inte polariserande. Om det nu är vågen där som ska vara referensen. Men jag vet inte om jag trivs i de här. Red Bull Racing. Fan, här såna här för.
Ja, de var ganska sköna. Men jag vet inte om de var snygga. Och de väger 25. Lättast hittills, va? Har jag typ aldrig använt. Klistermärket är kvar. 100% UV. Protection. Plus 0. Alltså ingen styrka i dem. Och kategori 3. De här var ju hur klara som helst. Jag har kanske fått att vara de enda som var rena. Ja, de var så här rosa färg också, så de kommer matcha in i ansiktet när jag bränner mig. 23, de var lätta också. De här lutade faktiskt mot. Fan, det känns som att jag har borta lite glasögon. Ja, det var packlistan när det gäller kläder. Vad ska vi ta härnäst då? Vi tar matlagning. Jag glömde faktiskt en grej på kläder. Alltså man behöver typ ha någonting på, alltså det kan vara bra att ha en mössa med sig. Men jag vill inte ha en mössa med mig. Det är en sån här, vad heter det? Baklava, sån här muff. Sån kan vara bra att ha med sig. Ni vet en sån här som man kan liksom ha så här om man skulle frysa. Men jag har typ aldrig använt en sån. Jag har alltid haft med mig den, aldrig använt den. Den väger 32 gram. Då tycker jag nästan att en sån här är bättre. Och de gångerna jag haft med mig den här så har jag haft nytta av den. Men det är för att jag typ bara haft med mig den när jag har varit på vintern. Den tycker jag funkar mycket bättre. Och den är skön att ha på sig med keps eftersom jag har med mig keps. Och den väger endast 33. Så det är typ lika mycket i och för sig. Jag hittade till på glasögon och jag noterade också att det var helt absurt dåligt ljud och jag hade en felaktig inställning. Jag kommer inte orka spela in den där igen. Så att ni får nöja er med att, eller från och med nu är det bättre ljud. Har jag lärt mig med misstag. Hittat till på glasögon som sagt. Okej, nu är det alltså dagen innan avfärd. Jag har samlat ihop allting. Jag håller på att fixa det sista med packningen. Alla kläder jag kommer ha med mig finns nu i den här påsen. Jag ska inte ha med mig påsen, men jag måste ha det för att kunna väga med en sån här bagagevåg. Så att här är alla kläder inklusive skor, keps, underkläder, byxor. Allt som jag har med mig i klädväg. Inklusive det jag har på kroppen. Och den väger totalt sett. Nu får man gissa om man vill. 2,3 kilo. Och de här tofflorna som jag går runt med, de ska jag nog också ha med. För att det kan vara ganska skönt efter en hel dags promenerande att ta av sig sina skor. Och det är inte säkert att man kommer kunna... Oj jävlar vad de vägde mycket. Det blir det 2,70. Så de väger alltså 400 gram. Jag får se om det är värt det. Jag kanske bara får gå runt barfota. Men 2,3 sa jag, va? Eller 2,7 beroende på om tofflorna får åka med eller inte.